Hej och välkomna till en ny video. Det är jag, Dr. Pop. Jag kör ett spel som heter Overwatch. Eller överklocka eller någonting sånt på svenska. Det är något spel när man skjuter varandra. Och med mig har jag den här snubben. Som heter Reinar! Ja, det heter han. Som ser ut som hand i hand där. Han heter Enchiladas. Ska vi gå in i en match direkt nu eller? Eller ja. Någonting du måste öppna? Nej, vi kör en match. Ja, jag har kört det här typ. Nej, jag fick det här i spelet. Jag köpte det igår. Jag köpte det för ganska länge sedan. Jag är inte jättebra på det. Jag är mycket bättre än honom. Ja, för du har kört jättemycket. Har du hittat någon gubbe som är med din stil typ? Eller vad man ska säga. Alltså jag gillar den där Tracer och den där pistolgubben. McCree. Gillar jag. Fast nej, jag minns inte om jag ens har testat McCree i online. Jag kanske inte har det. Jag har testat honom i single player, fast det är mycket enklare. Ja. Kanske, jo, men det var någon gång jag körde. Hollywood! Ja, men det är bara skirmish. Jaha, det är skirmish. Ja, så det är när man väntar. Nej, det är mer när man typ tränar, vad ska jag säga. Vem ska jag vara? Nej, går det att vara Tracer? Nej. Det är jag som är Tracer. Snyft, jag blir McCree. McCree var min main förut. Har du något skin till någon? Jag tror typ inte det. Hej. Du är Tracer. Bara så att du vet så laddar du om, när du gör din shift samtidigt som du snurrar fram. Här var det inte så lite pesh här, nej. Det var väldigt mycket pesh. Oh. Ja, här ska jag ska just bara... in time! Nej, Widowmaker var... nej! Jag blir jagad, jag dog. Nu ska jag ta, jag har aldrig testat den där Farah. Jag vill testa henne. Farah. Ja, hon är ganska OP om jag ska vara helt ärlig. Skjuter hon typ bomber? Nej, hon skjuter raketer. Och jag kan hoppa. Ja, du kan hoppa och så kan du flyga. Okej. Okay. Där, nu joinar vi riktiga matchen. Okej, okay, vi är attacked. Då vill jag vara Genji. Nej, det är waiting for players. Vi kommer säkert inte joina något game. Jo, det gjorde vi visst. Nej, så ska vi vara defense. Det är jättetråkigt. Torbjörn är bra på den här banan. Jag tar Bastion. Bastion. På shift. Eller nej, jag tar Widowmaker. Vet du hur man kör Widowmaker? Ja. Okej, okay, bra. Fast jag har typ aldrig varit på någon bra bana med henne. Alltså... Nu har jag förstått att man ska liksom skjuta, man tar den där kroken och skjuter upp sig på något bra ställe. Ja, och så ska man snipa där uppe. Ja, det förstod jag först när jag körde någon match förut, men då så var det det inget bra ställe. Men du ska liksom så här över, alltså du ska vad gör det? Sikt. Alltså det är som en mina med gift, men den så alltså först så måste vi bara till första checkpointen. Jag går bakom dig här. Kom. Jag ska upp här och sen ska jag svinga mig upp. Nej. Hit, kom hit. Nej, det funkar inte. Alltså, vi måste längre hitåt. För att det är den här pointen vi ska defenda just nu. Okej. Ja. Va? Vad hände där? Vart du nöjd med vem som vann? Det vart inte jag. Vem som vann? Vad? Mello. Nej, verkligen inte. Han var ju sämst. Nano skulle ha vunnit.
Ja. Att juryn skulle tycka att han var så här, var bäst. Han fick ju 96 poäng eller vad var det? Nej, av juryn. Ja, han fick det bara. Han skulle komma i trea egentligen. Ja, han skulle ha kommit i trea. Om inte den där dumma juryn. Ja, de var faktiskt dumma i år. The art of deception. I mean, turret gör bra jobb här. Min vill sniper armor? Gör jättedåligt jobb. Ja, det hänger ju några typ kläder eller någonting i vägen. Jag kommer snart. Okej. Nej! The cavalry machine. The point under attack. Let's give them some. Wicked. Wicked. You're in my house. Can you shoot? Give up. Nej. Skjut på honom, mina tappra män. Och kvinnor. I am ready to fight. Yeah. Men kan jag bara mer? Okej. Är du bra också? Ja. Jag är trasig. Oh. Nej, please. Alltså de här märken. Nej. Åh, jag blev... Den här matchen gick prunt. Ja, det gjorde den. Man får säga så. Okej, sådär. Nu är jag inne i ett game här. Eller ja, det är skirmish. Far har jag... Han har aldrig testat. I will protect the innocent. Vem? Fara. Fara. Nej, du har inte typ alltid testat. Man ska flyga runt med Pyra. Ah, hon är här. Flyg. Hon men är... du har inte mycket, mycket fuel som helst. Jag märkte just det. Nej, jag fick nästan... Hon suger i närstrid, märkte jag. Nyss. Jag ska... Ja, i närstrid suger hon för att hon dör ju då. Okej. Okay. Okej, okay, nu joinar vi Kings World. Okej, okay, riktigt. Det är om man är attack, då är det bra att börja som Widowmaker. Men det är waiting for players. Vem tog du? Testa Genji. Genji. Okej. Miyoshitemo. Miyori wa sezu. Vad är det för andra vapen? Han slår. Vad gör han? Han kastar kaststjärnor. Oj. Men varför bytte vi igen? Blev vi... Nej, välj inte honom som attack. Välj antingen en healer eller välj honom inte som defend. För han är en attack. Så välj antingen en tank eller en healer. Jag väljer en healer. Jag tar... Ta typ diva eller någon. Ja, ta en healer, för du måste ha någon healer du är bra med. Jag testar ta Lucio är den lättaste okay. Healern, det säger jag bara. Ja, ja, men då tar jag Med shift så byter du från healing och såhär... Jag ska inte säga hans riktiga namn nu, men... The Milk heter han. Körde du med honom? Ja, jag gjorde det lite i
mushy. Fast just nu medan vi går till pointen, då ska du ha speedboost. Men sen när du, alltså sen när vi har, alltså när vi börjar, då kan du ändra till. Nu är jag här så. Nej, bara. Oh, oh, oh. Ja, du kan ta healing boost nu. Okej. Okay. Eller healing boost. Heroes guns. Let's heroes guns. Healar du? Vad är du? Nej, jag är sniper. Jag måste vara lite högre upp. Ja, det har du rätt. Snipers måste vara högt upp. När vi börjar, då ska jag försöka med trickshot. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A. Boom! Nej, jag failade. Va? Nej, oj. Vad gör... högerklick med Lucio. Högerklick, då, alltså då puttar bort dem. Kan man säga ungefär. Ha din healing boost just nu. Ja, jag har det. Ja. Ja, din E. Nej, han stunnar mig. Grejen. Puttade mig din. Han stunnar inte, utan han... huckade dig. Nej, men det stod stannet. Så det är därför jag säger. Ja, för att du blev huckad. Du blev stunnad för att du blev huckad. För att man blir stunnad när man är... Det står critical på några. Jag är sämt. Ja, det är för att de har lite liv. Till exempel mig, jag har lite liv. Okej, okay, hej. Ja, healing boost. Klicka på E. För då så blir det alltså så här... Den attacken du har på, den blir starkare. Så nu healar du snabbare. En liten stund. Nej, han drog I got you in my sights. Det är hans ult. Aj, snälla, akta dig. Vi måste gå in point, annars tar de point. Jag ser dig, du springer. Ja, för att han skadar sjukt mycket. Aj, jag ska inte vara Widowmaker. Du är ensam healer. Spelar du någon roll? Nej, det är ju, alltså, i kompetitiv, då spelar det redan någon roll. Men ja, nu gör det inte. Jag ska vara diva, för man behöver två tanks. Speciellt när den enda tanken är... Get them off the point! Men gå in på point, allihopa! Gå in på point, snälla någon! Snälla någon, den tog på! Jag går inte. Bra. Du har healing på, bra. Var kvar här, de... Vad gör Q? Q, har du redan din ult? Vad gör använd, den gör så att alla får mycket mer liv, men bara en liten stund. Så gör den inte nu. När de har kommit in i en jättebra attack och många är runt dig, då kan du använda den. När jag har kommit till exempel, och om de är där, då kan du använda den. För att jag är en sån som har mycket liv, så om jag får mera liv, då blir det bara skitbra. Okej, men om du är typ på väg att dö, kan du också använda den. Alltså, jag dör så snabbt liksom. Nej! Nej, du drar den! Eller inte. Du dog va, eller? Drog du den? Jag dog. Ja, men drog du den? Va? Drog? Alltså, gjorde din... Aj, han var... Aj. Gjorde du din kul? Ja, han är guld. Aj. Han blev boostad. Nej! Nu är det... Ja. De har redan tagit den. Nu behöver de bara ta payloaden. Jag hoppas att... Aj. Jag har jättelite liv. Ja, hoppas det går bättre nästa gång. Eller... Du var någon som sa någonting om sights. Var det typ... I got you in my sights. Det är ens Q. Och en Q kallas för ult. Ja. Då vet jag det. Okej, bra. Jag kommer in med healing.
Vem är du? Jag blir väldigt glad om alla är så himla idiotiska så att det går typ, så att hela deras lag går point. Så att jag kan använda min Q, för min Q är typ den, ja, den bästa. Nej! Han drar alltid till sig mig och dödar mig. Ja, jag kommer dö när som helst. Kan du komma och heala mig så är det snäll? Ja, jag kommer så snabbt. Jag dog. Eller alltså, jag dog inte, men min robot blev nedskjuten. Jag har en snubbe efter mig, så jag behöver gärna hjälp. Okay, nu har jag två snubbar efter mig, och nu dog jag. Men de dog, båda två. Thank you. Nu healar jag. Ja, men jag är redan död. Även fast det typ inte är någon här. Ja. Jo, här är någon. Rocket barrage. Nej. Döda Axman. Axman. Nej, Axman! Vem är Axman? Axman är någon som dödar mig typ hela tiden. Nej, inte. I got it. Wow. Dra inte in! Var är det där? Aj! Jag tror den där Axman har fusk. Bara han dödade mig alltid på ett slag. I've got you in, ja, men det gör han. För det är en sån gubbe som gör det. Men varför han har fusk? För att det bara känns så... Kan jag få 4 pers med den? Nej, jag där blev jag faktiskt lite ledsen. Vad var det där? Jag gillar dig. Nej, ho! Det där var inte Axman. Hej. Jag kan ha problem. Akta. Han drog high nu. Jag ställer bakom mig. Det är en Q. Thank you. Och du är jätteskadad dig nu. Jag drar min E. Fire it will. Einar, är du skadad? Ja, var det? Nyss var det. Aj. Jag är inte lika skadad, men jag är fortfarande skadad. Aj. Och jag behöver healing. Jag healar dig. Jag dog. Eller min robot dog. Nej, Axman! Nej, inte Axman igen! Jag springa. Nej! 60 seconds remaining. Åh, det där skulle ha varit kul. Tycker du det är bra med Lucio? Ja, det är bra. Är han en lätt healer, tycker du? Ja, han är lätt. Jag sa ju att han var lätt. Men han är en jättebra vapen. Nej, alltså, det är inte det som är meningen med healers. Healers ska skada mycket. Nej, inte Axman! Ja, men du får akta dig för en Axman, för du är vår enda healer. Alltså, du är en ganska långsam... Nej! Axman dödade. Nej, det var inte... Han drog sin Q. I got you in my sights. Ja. Still holding on to you. Gå på point. Jag kommer snart dra min ut. Det är massa personer här. Ja. Nej, de kom fram. Jag blev där. Hade 5 pers, de var... Ja, de var faktiskt 5 pers. Alltså nästan hela deras lag var de. Ja. Om jag får alla dem nu, då blir jag så glad. Kom igen, snälla. Jag fick bara en. Men det är deras enda healer. Låt mig in, komma in här. Nej, jag spikar. Sätt på healing du. Jag har healing. Okej, bra. Åh, den här matchen blev... Nej, bara jag skulle ha haft min ult nu. Oj, jag dödade typ 3. Nej, jag dödade 3. Det kom upp, eller nej, det är bäst. Ibland så är det inte en själv.
Nej. Det är typ allt. Inte axmantrig. Jag fick axman. Nej, där drog han sin hammer down på en person. Du fick han. Jag ska ha den här framme. Ja, jag skitade han. Och så från hans. Akta, akta, akta. Från vad då? Från de där drakarna. Då vill man ju akta sig. Kan vi lyckas? Vi kan. Vi kommer förmodligen göra det. Aj. Det är inte Axman. Ja. Inte Axman. Nej, Axman dödade mig inte ofta. Han dödade mig. Oj, oj, oj. Åh, Axman. Ja. Han fick ner min robot. Nu har jag inte dött på länge. Oj, jag trodde vi skulle förlora. Vi vann faktiskt. Och där står jag i mitten med mitt legendary skin. Ha, jag fick play of the game! Åh, det var här. Fire at will! Ja, det var här. Jag var lilla. Fick typ alla. Och sen så åkte jag efter och fick den där killen där borta. Ja. Det var där... Oh. Ja, du får den där för du var healer så jag tänker rösta på dig. Tre personer röstar på mig. Kan du rösta på mig? Epic. Jag blev epic. Och jag röstade på dig. Du röstade på mig. Oh, jag fick 5000 XP. Jag fick, det stod plus 180 XP. Får se bit om det stämde. Nej men alltså det står där nere XP. Jag fick 3000 stod, eller jag har 3000. Eller någonting, jag vet inte vad. Ja, men tyckte ni om det här? Det har på. Prenumerera gärna. Kommentera vad ni tyckte om det här. Och lämna gärna en tumme upp. Så ses vi nästa video. Och om ni gillade att jag var med, kan jag också säga det. Ja, gör det. Hej då!